Salting, tömma minnet. Yeah. För det är två tryck på femman och ett tryck okay, på tian. Okej, då rensar man hela. Det måste man göra, då är det helt nollställt. Och nu ska du ju 1, 2, 3. Så trycka innan 10, innan ettan. Och sen trycker man på nästa etta. Så det är 4, där kan man ligga på många saker. Ja. Så man börjar med, om vi börjar med någon sak, man tar 1, 2, 3, alltså man kan känna innan så här. 1, 2, 3, 4. Ja. Man börjar in på 2 och 1, va?